Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är jag här med Johannes igen. Ja, ja. Mm, och vi ska göra vår första mukbang tillsammans. Ja, och ja. Min första någonsin då. Ja, så. Precis. Så jag har bett er på min Instagram att ställa frågor och vi har ju fått blivit bombade med hur mycket frågor som helst. Ja. Alltså vi ber om ursäkt om det är ljud som kommer eller någonting för att vi måste ha öppet. Alltså det är så varmt här inne att det går liksom inte vara här. Men i alla fall, vi har också varm mat här. Vi har cola här, om du vill ha en. Jag har ju en cola redan som är påbörjad. Men jag öppnar den här. Då ska vi se vad jag har klickat hem. Mm, nice. Vi har massor. Här har vi 9 stycken vegetariska nuggets. Vegetariska, nice. Yes. Sen har vi... Det ser ut som Happy Meal här. Alltså. Ja. Nice. Men sen där har vi en burgare. Ja, grymt, grymt. Här, jag hoppas att du blir nöjd. Jag gjorde de valen åt dig. Asså, det kan... Haha, har du prankat mig igen? Nej, jag har inte prankat dig. Jag har tagit något som jag tänkte att du ska gilla. Okej, bästa. Okej, och där har du över 9 nuggets. Men det var 8, vad händer? Va? Nej, jag ska... Och sen har vi lite dipsåser, men de kan vara på din sida. De är på min sida. Vi har sån här honey curry, har du smakat den? Nej, jag kan men inte den smaka. Kanske du gillar, den här är jättegod faktiskt. Alltså jag gillar curry, det är typ den enda smaken. Men den där är jättegod. Honung vet jag inte. Men... Nej men den där, den kommer du gilla, tror jag. Ja. Sen har vi Max original, det här är till mig idag. Vi har chili bea och vi har en smältost. Nice. Sen har vi en pommes. Tackar, tackar. Vi har mozzarella sticks och Västerbotten. Sticks också. Jag vet inte om du gillar dem. Jag har inte smakat det. Nej, du kanske kan göra det där då. Och maybe, sen, maybe. Mm-hmm. Men vi är inte klara där. Vi har även sötpotatis, pommes också. Ja. Och så. Och här kommer lite mer. Ja. Okej. Okay. Så. Jag sa först bara, men jag tycker inte om att käka framför folk. Och du bara... Jag vet, men jag gör inte heller det. Ja, men det är ju precis mukbangs, för man får liksom bara offra det liksom. Ja, nej, men det blir fan nice. Så är det med det. Då har vi ju en hel del spicy frågor så att säga. För att ni har frågat hur mycket som helst. Så att det är väl bara att också sätta igång. Men bra, så vi ska chatta och så ska vi svara på massa sjuka frågor. Ja. Ja. Okej. Okay. Ja, men kör då. Mm-mm. Nu har jag skrivit alla i jättekonstig ordning och jag bara såhär, vi har en här som inte jag vill börja med. Vi kör. Hur träffades ni? Ja, vad fan. Du skrev ju till mig typ ett halvår och försökte tjata ut mig, men jag hade ju tjej då ett taget liksom, så det var lite fittigt av det alltså. Gud, det där var ju helt sjukt! Nej, jag skojar. Nej, jag skojar. Nej, så var det verkligen inte. Nej. Ja, men vi började skriva med varandra. Mm. På Instagram? Ja, och det var jag. Men du var singel. Jag var singel. Ja. Och sen tog det ändå ett tag innan vi träffades. Det för mig att det tog ett tag. Och det tog ju nog många månader alltså. Ja, nu blev det faktiskt. Och, ja. Och sen så kommer jag ihåg, det var någon dag, det var någon fredag tror jag. Ja, det var en fredag. Jag hade precis kommit hem ifrån Thailand. Exakt, exakt. Och så skulle vi festa eller någonting. Vi sa att vi skulle gå ut och ta en drink. Mm. Så. Och det gjorde vi. Det och sen, gjorde vi. Ja. Ja, och sen klickade väl vi ganska bra. Inte i början alltså. Va? Nej. Jag tog det typ 2-3 gånger eller? Nej. Jag ska jag gjorde det. Okej, jag hade aldrig träffat dig genom ditt. Jag ska ju bli klickade bra. Vi hade jättekul första dejten också. Det var inte så här stelt. Nej, det var ju inte det. Det är därför jag hatar att gå på så här första dejt med tjejer, för jag vet att men jag gör inte det. Kan bli så här stelt eller så är det något som man stör sig på tvär mycket och så. Alltså jag är ändå så, man kan, kanske inte kan tro det, men jag är ändå så pass artig så att jag inte bara ställer mig upp och går liksom. Mm. Så, ja, det kanske inte du heller hade gjort, men... Nej, jag tror att det är ganska få ändå som är så artiga. Eller tror du det? Ja, eller vet du vad jag säger? Alltså, jag ska bara gå på toa. Ja, men, typ, ja, men det är ju som en sån grej jag menar alltså. Mm. Hur länge har ni träffat varandra? PS, älskar er, ni är grymma. Gud, tack så mycket, vi älskar dig också. Mm. Hur länge har vi träffats? Nu är det snart 2 månader och nej, du får säga. Det är exakt idag, eller imorgon blir det ett halvår va? 6 månader. Är det så alltså? Mm. Det har ändå gått jävligt fort alltså. Jag vet, det känns faktiskt som att det är typ 3 månader.
Ja, det är ändå gått jävligt fort. Det känns, alltså inte så, det känns ändå som jag känner det ganska bra liksom så, men ja. Tiden har gått så fort. Tiden har gått jävligt fort. Ja. Ja, men det var typ sämsta perioden också, det var typ vinter och alltså när det var som äckligast väder liksom. Mm. Ja, men det gick ändå fort alltså. Vi har ändå haft roligt ihop så att, ja. Så det är ja. Nice. Det är ju bra. Det är tur det. Ja. Nu kör vi en fråga som kan vara typ så lite känslig typ för folk, jag vet inte, jag tycker det är jättejobbigt att prata om det här. Men vi kör det nu ändå. Mm. För att det är många som typ skriver, jag får typ alltid kommentarer om det här. Och nu, även att de då drar in dig i det här. Och det är ju då om jag har gått ner i vikt för Johannes skull. Ja, fuck det där alltså. Jag förstår att folk... Vad förstår att folk... Nej! Mm-mm. Inte någonting med dig, men att folk tror att jag inte skulle må bra typ. Och att jag har gått ner i vikt sånt här. Jag vill inte typ så gå in liksom på det här typ för mycket, för det kan vara väldigt, väldigt känsligt för folk och kanske jobbigt folk att höra. Men det enda jag vill säga är bara att jag mår bra och jag mår betydligt mycket bättre också med dig. Du har hjälpt mig jättemycket med alltså, min ätstörning faktiskt. Det är den skulle du säga. Ja, för jag, många vet ju att jag har haft problem liksom, ett tag. Eller i många år. Men det har blivit bättre sedan jag träffade dig. Och, jag har inte känt det sen innan. Nej, men jag har ju sagt det här är ingenting heller som jag pratar om liksom, så mycket. Liksom, sånt där. Men det är många som har skrivit så också. Bara, ja, du har blivit smal på grund av Johannes och sånt. Ja. Shit, alltså, det är som att, alltså, visst jag har gått ut och sagt att jag har beskrivit min drömtjej en gång. Och det var inte alltså så som jag ville att min drömtjej ska se ut. Det var liksom mitt ex. Det var min flickvän då liksom. Eller det var inte min flickvän då. Men du fattar vad jag menar. Det är inte så att... Men jag blir också lite provocerad när folk skriver det. Typ, varför ska man gå ner för en kille ens? Alltså, det där är fett illa. Nej, det var bara sagt. Alltså, bra grejer. Du har aldrig på något sätt fått mig att jag skulle vilja gå ner vikt. Min relation till mat är mycket bättre nu än vad det var när jag kanske vägde mer. Men det är så lätt för folk att inte... Det är ju det att en ätstörning sitter i huvudet. Men vissa förstår ju typ inte det. Och så fort man kanske då går ner eller någonting, det är då folk reagerar på att du måste må jättedåligt liksom och så. Mm. När det i själva verket är tvärtom. För mig har det verkligen varit tvärtom. Ja. Så att jag vill bara typ säga, var inte oroliga för mig. Och Johannes påverkar mig bara bra. Ja, det vet jag inte om jag bara påverkar det bra. Men alltså just på den saken påverkar inte jag det negativt. Alltså jag har ingenting att göra med din vikt. Jag bryr mig inte om din vikt. Du får göra vad du vill. Det är liksom... Ja, jag har ingenting med det att göra. Men jag vet ju att du har haft ätstörningen innan och så. Ja. Eller att du har ätstörning. Så att ja, det är inte så att jag försöker hjälpa så. Men jag försöker ju liksom. Men du har det omedvetet. Ja, men du fattar vad jag menar. Och jag tycker inte någon tjej ska göra någonting sånt för en kille. Gå ner i vikt eller färga sitt hår till någon annan färg. Eller vad som helst. Man ska vara sig själv helt enkelt. Om någon vill förändra en, då ska man inte ens träffas. Alltså, du kan... 100%. Jag skulle aldrig någonsin tillåta att jag ändrade på mig själv för en kille. Så bara för att då har vi det avklarat så. Började ni göra OF tillsammans? När? Det här är bara en fjärde månad tror jag. Jag skulle precis säga det också. Ja. Jag tror typ det att det är det. Så att vi har ändrat på. Ja, det är löning nu. Det är en bra dag faktiskt. Det är en bra dag. Så att det är ändå... Vi ska spela in massa nyttigheter där. Yes. Alltså ni får följa oss på OF, det är faktiskt roligt alltså, jag trodde inte jag skulle tycka det. Nej. Jag visste bara att man skulle tjäna, eller att vi två tillsammans skulle tjäna bra pengar på det. Men det är faktiskt rätt roligt att göra det alltså. Det är lite... Ja, jag tycker det är jättekul för att vi får ändå spendera tid med varandra samtidigt som vi tjänar pengar. Exakt. Ja, det är... Jättebra, det är och det är speciellt. Roligt. Det är jag har ju annars jobbat själv med OF. Och nu när vi gör det tillsammans, det blir ju jättekul. Alltså det blir ju mycket roligare. Ja, så. Men det är roligt att göra det själv också, för det är inte samma sak. Det är inte lika roligt, det bara blir man gör det liksom. Jag fattar. Hej, den här var god, det var typ avokado. Jag skulle aldrig ha beställt en sån annars. Alltså. Men den var faktiskt god. Så gjorde du bra val. Får ni filma OF-content med någon annan av motsatt kön? Genuint nyfiken. Och... Du har sagt det också. Alltså, man kan och samma kön. Eller vad gör jag med killar då, eller? Nej, men jag menar... Jag hade varit om vi gör det tillsammans. Men jag vill inte att du kanske åker och gör det själv med någon tjej. Va? Jag trodde du var okej med samarbete. För jag har planerat in nu. Med OF? Nej, jag ska jag har planerat in. Men jag skulle inte se mig göra med en kille. Vad fan är det? Okej, om du fått välja.
Om du skulle få se mig göra med en kille eller en tjej, bara rakt av. Fuck you, han lade detta. Jag hade aldrig någonsin. Nej, men kanske en tjej, men jag får vara med. Ja. Mm. Ja. Då, exakt, för då är det ju, det kan vi göra. Det har vi ju planerat att vi ska ju göra. Ja, exakt. Exakt. Ja, men, ja. Men inte på egen hand. Jag skulle aldrig göra någonting med en kille på egen hand. Fattar du, när inte du är med? Alltså, ja, det fattar jag. Plus att, men det är också, alltså för folk tänker på att det är OF också. Det är inte så att man, nej men alltså det är ett jobb också. Så ja. jag hade inte haft alltså så jättesvårt med det heller. Alltså det, jag hade förstått att det var typ en del av, alltså för men jag hade ju dock inte varit bekväm med det. Alltså att jag skulle aldrig vilja göra det med någon annan. Nej, men du fattar vad jag menar. Alltså typ när man, jag har jobbat som modell, har man plåtat som andra tjejer. Alltså, ja, exakt. Det är inte, jag menar inte att man ska ha sex. Alltså för att Nej, exakt. Det beror ju på sånt också. Ja, så menar jag. Den som är mest frågor om kommer vi spara den till. Ja, vad det är nu. Vad är det för fråga? Det har ju tagit upp det med dig. Ja, det är det vi, den vi har tagit upp några gånger. Det som man har svarat på typ 20 gånger också. Det är så jävla roligt. Folk är inte nöjda med svaret. Så de, nej. Man frågar igen. Jag tror att du tänker på fel. Är det så? Ja, men okej, vi har en till fråga. Alltså, det är vem som kom på idén till att göra en gemensam OF. Och det var jag. Du. Så smart. Ja, det var faktiskt det var faktiskt jävligt smart. Ja. Det är ju den vi lägger mycket tid på. Alltså, så att det är nice. Ja, och det var någon annan som frågade också varför vi skaffade då en gemensam. Och det var ju för att vi gjorde så mycket grejer med varandra på våra egna. Och annars så får de, alltså vi har ju speciellt content på våra vanliga personliga, men det blir att Men ska du betala ut lön till mig? Liksom det, man vill inte riktigt det. Alltså det blir så konstigt. Och det är bättre att vi har allting samlat på ett ställe liksom, som är där vi har ditt och mitt content. Och sen kan vi sköta våra på egen hand. Exakt, sen gör vi absolut lite även på våra egna någonting. Men allting, där kommer inte allting ut. Allting kommer ut på din. Alltså det är väl mest att du kör på privata på din och jag kör privat på min. Ja. Men att alltså såklart, alltså jag har bilder alltså med dig på min också. Och du har ju på mig med. Men att jag ska bara rapa, fan. Oh shit, alltså det var typ en gesprapa alltså. Tvär sjukt. Alltså jag kan ju säga att det var faktiskt lite svårt att käka, svara på frågor medan man blir filmad. Men, men det går, det går. Och jag är ändå liksom, jag är hyfsat van. Men det här tyckte jag nog gick ganska bra. Jag tycker jag faktiskt. Som jag. Träffar ni andra eller bara varandra? Vill ni ha barn ihop? Ja, det var jättemånga som frågade om vi ska ha barn tillsammans. Var det? Ja, och det är ju ingenting som vi planerar. Nej, vi har inte planerat något sånt ännu. Nej. Kolla, folk tror liksom att det är kyrkan nästan alltså. Yep. Men var det bara det? Det var väl en kombination? Ja, och sen var det om vi bara träffar varandra. Ja. Och det, vi träffar ju ingen annan. Nej. Så. Men. Men vi har inte gjort det sen vi började träffas då. Nej. Så har jag det varit. Jag har träffat någon liksom, enstaka bara. Ja, men ja, några kanske där liksom så, men inte. Inte så, men inte så att det blir toxic. Nej. Nej, skojar. Jag har faktiskt inte gjort det heller. Nej, det är. Men erbjudan, alltså vi har inte så här sagt att vi ska vara någonting heller, men det är ändå, vi har ändå velat vara med varandra så pass mycket att man inte ska vilja gå och, alltså, och träffa andra så på det sättet. Men vi är ju med varandra 4 gånger i veckan så det är så här. Ja, det hade blivit lite konstigt. Jag har inte faktiskt tid för och det heller. Vi, nej, och nu också då kan vi nu gå in på det som faktiskt är det mest frågade. Och vi har ganska många lite så här olika, så jag tänker jag kan läsa upp dem. Fan, så det är svara på alltså. Ja, jag vet. Det är det här som blir den. Jag blir alltid roastad i den här frågan. Det är alltid jag som får känna mig så. Nej, men det är det vi ska reda ut nu. Och här har vi då att, hur menar Johannes med att han är singel? Du pratade om det i podden, men hans sida av det. Ja, och här, ja precis. Jag har ju förklarat redan det här. Ja, du gjorde det. Jag har inte sett det, så det blir svårt för mig att göra en instinkt. Men jag kan säga då liksom, vad jag har sagt. Det här har jag ju sagt till dig innan också. Ja, för att egentligen absolut att vi är ju singlar. Ja. Så att vi är inte tillsammans. Nej. Men jag anser inte att
i min värld så är man inte, eller för mig då, jag ser ju inte ändå mig själv som singel, jag ser mig som upptagen. För att jag träffar ju dig och jag träffar ju bara dig. Då är inte jag tillgänglig för någon annan. Så att då, fattar du vad jag menar? Medan för ditt håll är ju att du är ju singel tills du blir tillsammans med någon. Ja, precis. Ja. Alltså, så, och där det är ju inte så att jag bara sätter upp en, att det ska vara, ursäkta jag kommer upp igen. Ja, det är lugnt. Att det ska vara typ, alltså bara ett ord. Det är väl typ ett steg man tar som jag, alltså tycker det är jobbigt att ta för att det har alltså gått dåligt så många gånger och så har man blivit besviken och så. Och vissa gånger har det faktiskt varit tvärnice innan man har satt ord på det. Till exempel innan jag har typ förlovat med Michelle, innan vi har blivit tillsammans så hade vi såhär tvärnice. Men så fort man tog det steget så har liksom allt blivit jobbigt och fallerat liksom. Exakt. Och jag, jag vet att du inte heller är redo för det. Så. Ja, för det är också då nästa fråga som jag... att det är så viktigt att vi, eller typ varför vi inte bara kan bli tillsammans typ. Och det är ju det här är ju någonting. Nej, och jag ser bara att bli tillsammans alltså. Nej, och jag ser inte någonting fel med att alltså bara dejta länge istället och se till liksom då att om vi har det så bra med varandra liksom i länge så att vi verkligen vet vart vi har varandra och eller är stabila i vår relation. Då är det ju bättre att ta det då. Än att sen är vi ju väldigt stabila. Alltså nu så, men vi har ju fortfarande ganska bra anledningar båda två till att man vill ta det långsamt typ. Precis, precis. Men sen är det, vi ju... Det är bättre också att ta, alltså egentligen så förstår jag inte vad folk har med det att göra. Nej. Alltså om man typ, om man träffas eller inte träffas eller vad som helst. Men just det, om de ser oss tillsammans liksom så bör... Jag menar om det bara spelar för stor roll egentligen om man ska vara tillsammans just det. Alltså, det när man är tillsammans, det är liksom, för mig är det, då är det barn på gång och det är liksom, man bor ihop liksom, det är en helt annan grej. Alltså fattar du vad jag menar? Det blir liksom, och jag är inte man kan ju ha ett reservbuss. Ja, jag är väldigt så allt eller inget också. Alltså fattar du? Det blir, särskilt när du ändå har barn också. Ja, så. Precis. Men... Så det blir så. Men jag blir alltid roastad över den frågan. Jag fattar. Alltså för typ, ibland så skriver folk DM till mig. Alltså som att, typ att vi har olika syn på det och sånt. När jag vet att vi inte har det. Och typ, det blir att jag blir den elaka i det. Alltså typ att, och typ bara, men var rädd om Josefin. Typ. För där bara, är det. Shit, alltså det är inte så det är. För jag är så trött på att just få, alltså typ den taskiga rollen eller någonting. För jag har ju, jag har aldrig gjort någonting mot dig liksom. Du skulle inte vilja ta det offentligt heller att jag... Nej. Ja, men ska vara någon sån här fitta eller någonting. Nej. Alltså. Och för det var ju exakt det som var frågan om vi har då samma syn på vårt förhållande liksom så. Och det har vi ju, det är ju det när du och jag pratar med varandra, vi är ju helt 100% med på vi båda två vet vi har varandra där vi vill ha varandra. Ja, och är ju nöjda med så vi har det och så som vi träffas och sånt. Exakt, exakt. Det funkar. Ja, det men dock så har vi ju inte du och jag diskuterat eller hade inte diskuterat vad vi säger offentligt. Och där blev det skedde ett missförstånd liksom bara då vi kanske har sagt lite olika saker. Ja, precis. Och jag inte tycker att det är att vara otrogen om du hade varit med någon annan. Alltså, nej, och det där, som du tänkte. Och där tycker jag tvärtom. Ja, och det är okej. Alltså, det är okej. Alltså, jag har inte tänkt att gå ligga med någon ändå. Men alltså, för mig är det inte så i alla fall. Nej, alltså jag hade ju sett det liksom som... Jo, men det är ju ändå otrohet när vi har sagt att vi bara träffar med varandra. Det blir ju samma svek, typ, fattar du? Ja, alltså det har blivit... Alltså, vi har sagt att vi inte träffar andra, men vi har inte sagt att vi inte får träffa andra. Eller? Fast man gör ju inte det, det blir ett svek då. Alltså, exakt, så, vänta. Du nej, får ju du det får, med. Jag blir inte så här, jag vill ju inte sätta ett koppel på dig. Alltså, det är så här, alltså fattar du vad jag menar? Det är väl något positivt, eller? Att man väljer och vilja träffa andra istället för att man ska bli tvingade. Ja, jag vill alltså, Ja, men det blir ju samma sak. Slutsatsen av det hela är att vi har samma syn på våran relation. Dock så har vi kanske inte samma syn på typ hur man uttrycker sig. Men vi menar ju samma sak. Alltså, jag som låter helt efterbliven. Men jag låter ju som att jag hundar efter dig. Nej, verkligen inte. Alltså, då blir jag som den elaka. Och det, alltså, den typen av relation vill vi verkligen inte ha heller. Nej, han vill inte hundar. Alls ena. Nej, men kolla, du vill inte hunda efter någon. Och jag vill inte, alltså, men inte vara elak, för jag är inte elak. Men alltså, jag vill inte att typ, folk ska tro att jag är värsta fittan för att jag inte vill sätta ring på mitt finger direkt, liksom. Nej. Och folk kan liksom...
för... låta mig vara liksom, för jag, ja. Alltså, jag blev lite jag blev faktiskt provocerad på riktigt alltså. Jag gillar inte det, det så här, för jag har alltid varit så i skolan, det har alltid varit mitt fel liksom, hela mitt liv har jag alltid fått massa skit som jag inte ens har förtjänat liksom. Visst, jag förtjänar hälften av det, men inte nu. Verkligen inte. Och där är det ju då att, för folk säger liksom att jag har sagt typ att vi är tillsammans också, och det vill jag också svara på, för då har jag fått frågor, bara, varför säger Johannes att han är singel men du säger att du att ni är tillsammans, och jag har aldrig sagt att vi är tillsammans, jag har bara sagt att jag att vi dejtar, det är det enda jag har sagt, jag har inte sagt någonstans att vi är tillsammans, för jag vill bara så inte att det ska se ut som att du hundar efter mig, för du har absolut inte gjort det. Du har varit jättebra mot mig, jag skulle inte alltså, låta någon hund efter mig. Vi är på samma nivå när det kommer till våran... Ja, och samtidigt så vill jag inte att alltså, skulle vara så elak mot en tjej på det sättet. Liksom, jag har ju själv blivit med så här, psykisk ohälsa och sånt, jag skulle inte... Det där är jättetoxigt. Jag skulle inte... Men det, vi har ju pratat om det, bara liksom att det är det. Du har ju all rätt till att säga att du är singel för att du är ju singel. Men det är ju... Fattar, så det är ju bara där det har skett ett missförstånd. Jag fattar grejen, alltså, men sen kanske inte man har varit... Alltså, alltid tänker på att man är så offentlig heller. Exakt. Men, för hade man inte varit så här offentlig så hade ingen då hade inte det här, folk träffas i typ 3 år ibland innan de blir någonting. Det är, så här, det är inte ovanligt. Nej. Eller kanske ovanligt, men inte... Men det är inget fel. Det behöver inte vara något negativt, utan det är väl bara bra. Och egentligen, det är inget fel på Josefin, hon är jättetrevlig och så det är inte något sånt heller liksom. Eller mig det. Jag är också rätt trevlig alltså, vissa dagar. Och just nu är vi nöjda med att ha vår relation så som vi har den. Ja. Och det viktiga är att du och jag är på samma bana. Liksom, och sen, och att ni nu vet det förhoppningsvis liksom också, att ni behöver inte vara oroliga att vi är att någonting är missförstånd mellan dig och mig. För det är det inte. Alltså det är en annan grej som jag har tänkt på. Du vet, alltså, som text jag har sett flera gånger är att folk lägger ofta ut på varandra alltså, så här, hela tiden när de är egentligen olyckliga. Men de ska försöka få det så bra ut som möjligt. Och det där är ju att vara fake liksom bara. Vi behöver inte lägga ut massa såna grejer på varandra och filma massa jävla grejer. Alltså, det är ju alltså, det är våran shit egentligen liksom. Ja. Så. Ja. Men man vill ju samtidigt så här svara sina följare och sånt, menar inte att vara alltså dryg på något sätt genom att inte svara, men det har varit en komplicerad situation man kanske inte alltid vill gå in i, till exempel som jag varje gång jag lägger en frågestund så får jag de här frågorna och till slut blir det bara så här, men kom igen, jag pallar inte svara, och då blir jag så dryg istället och sen tror jag att jag har nog betydligt mycket också lättare att kanske var mer, jag är ju tjej. Alltså, du när kan jag prata känslor, jag gillar inte sånt. Alltså. Ja, och så sitter jag i min podd och så blir jag lite fnittrig och lite såhär, och så pratar jag. Det blir såhär, jag förstår ändå typ att folk också då har trott att kanske jag... Jag har inte lyssnat. För jag pratar ju med, du har inte lyssnat, du vet inte vad jag har sagt. Liksom. Jag, alltså, det är inte så, att jag inte är intresserad av hennes podd, utan jag kan kolla såhär, något klipp eller så, men jag har inte, alltså jag lyssnar inte på, alltså poddar, det är inte mitt intresse att göra det. Du hade inte tyckt att den var kul, tror jag. Jag hade säkert tyckt att den var kul, det bara att jag har gjort andra grejer, du vet ju själv vad jag gör. Ja, jag känner ju ändå dig, jag tror inte det är din genre, om man säger så, i podd så. Men i alla fall... Som du vill se på My Little Pony och sånt liksom, det... Den vill jag se faktiskt. Ska vi ta en paus nu också så att jag kan gå ut och röka? Ja, det kan vi göra. Man får se att man ska kan vi röka. Ta en, jag kom på att vi inte har tagit en hand ner. Okej, men vi gör det. Vi gör det nu med en massa skitmat. Ja. Så we are back. Yeah, we're back. Lite mindre svettiga. Nu. Så soft. Så alltså, jag vet inte om jag kan köra. Jag ser mitt hår bra ut. Jag ser inte så långt. Ser det format ut av kepsen? Lite, kanske. Nice. Nej, men vi känns så skitsamma. Okay. Alltså jag får massa frågor. Varför är du alltid trött? Shit, jag bara, jo. Jag bara, jag har glömt massa relativs, okej. Ja, kör då. Nej men förlåt. Prata om din keps så länge. För de frågar alltid, varför har du alltid den här sletna blåa kepsen på dig? Alltså. Men jag gillar den här jäveln. Alltså. Det är bara för att du, när jag har duschat och sätter på, eller du vet ju. När jag har på mig den efter, då blir mitt hår... platt. Jag hatar att använda så här hårprodukter och sånt, det är fett äckligt. Så jag kör hellre så tills det är bra. Det är bra, så du har ingenting där? Nej, jag har ingenting. Okej, okay, wow. Det är bra ju. Du vet, jag vill inte sova med vax, det är skitäckligt. Det är det. Så där har ni det. De här var så jävla trötta, de här på fritten. Alltså de höll på att somna. Nej, men de är jättegoda, vi får köra dem i airfryer eller någonting. Här vill smaka, men det är mozzarella sticks. Nej, alltså jag äter inte mozzarella, men annars hade jag gjort det. 100%. Okay. Men jag tycker att du ska käka den. Nej, men jag
Men vet du vad vi kan göra? Bra. Jag såg på YouTube, man kan ta typ resterna och göra en Big Mac-sallad. Om du vill. Jag kan göra så här Big Mac-dressing, så kan du... Men det gillar inte det. Men det är det? Ja, nej det är lugnt, tack, du behöver inte göra det. Om Ex on the Beach hade pågått nu, hade ni varit med? Kort svar hade jag sagt lätt, det hade varit fett kul. Men jag har min dotter så jag hade inte kunnat. Nej. Men om mitt ex hade velat ha en så här, nej inte så lång period, jag hade inte velat det. Faktiskt inte. Jag missar för mycket. Men typ 2 veckor hade jag kunnat göra max. I så fall, om jag fick göra ett sånt kontrakt alltså. Ja. Då hade jag kunnat göra det 2 veckor. Men aldrig, aldrig typ 5 veckor. Jag hade inte varit borta från henne så länge. Nej, det kan man inte. Det förstår jag. Nej, fan, då hade jag varit... Nej, usch. Då hade hon inte varit så pappig länge säkert alltså. Och det vill jag inte riskera. Nej, men alltså... Ja, när jag svarade på faktiskt den här frågan i podden för någon vecka sedan där. Vad sa du? Senaste podden. Jag sa att... jag bara nej, för att jag träffade dig. Vad fan? Ja, men jag menar, jag tror att någon frågas båda. Ja, exakt. Det är det. Jag hade kunnat tänka mig att göra det med dig. Ja, det var ju det jag tänkte. Oj, jävlar. Ja, det är man nervös nu grejen. Ja, men jag fattade att det var det du menade när du svarade. Men så att ja, men jag hade kunnat göra det med dig liksom. Det hade varit kul, för det är inte så att jag hade varit alltså typ orolig eller liksom så här svartsjuk eller någonting sånt där, utan jag hade sett att det hade varit kul att göra det med dig. Ja, det hade varit kul faktiskt. Alltså Ex on the Beach var jävligt roligt att spela in. Visst, det var mycket jobbiga stunder liksom, men det var jävligt kul. Jag har inte ångrat att jag har varit med där alltså. Nej, jag har haft jävligt många skratt åt det alltså. Många roliga personer som har varit flippade alltså. Ja, ni kan kommentera eller gilla den här videon om ni vill att vi reagerar på någon av dina säsonger. Uff, det hade varit kul faktiskt. Det hade varit kul, men jag vet inte, den sista säsongen finns, ja. Men de kanske tar bort den nu med hon som blev, får man säga namnet så alltså. Hon som blev häktad nyss alltså, hon är med i den säsongen. Och de tog bort säsong 3, för att, det kan jag säga, skitsamma. Hon Frida blev ju anhållen för massa grejer. Mm. Hon hade typ försökt döda sin pojkvän och sånt. Och då tog han bort hela den... Säsong 3? Ja, hela. Så att jag tror bara det finns säsong 1 som jag var med i, och 4. Om de inte tar bort 4 nu för att Diana har varit inblandad med skit. Fan, ja, det var säsong 3 jag tänkte jag hade velat se så fall. Ja, alltså det är den mest flippade alltså. Alltså säsong 1, då var jag bara en liten pojk. Alltså då var jag så här... Du får gammal var det? Jag är 19. Åh jävlar! Så att, shit! Så. Va, var det 10 år sedan? Ja, säsong 1 var 10 år sedan. Jag har ändå varit med i gamet fett länge alltså. Ja. Det är ju typ som, vad heter han? Skitsamma, jag kommer inte på det. Jag också, nu ska vi se, det här blir mitt... Jag började med YouTube 2015, det här är mitt 9:e år på YouTube. Shit, det är fan bra alltså. Mm. Dr. Dre var det, skojar jag. Alltså han har varit med i gamet länge, det var det jag tänkte säga. Okay. Så var det med det. Mm. Men det här var jävligt gott, förutom pommes frites som får en stark 2. Men nej, de här är jättebra. Jag tycker att de här är bättre än McDonald's. Är det så? Ja, för att när de är varma, för nu var de helt så här. Jag kan tänka mig att de är 2,3 varma. Så det är ändå ett bra betyg. Bra. Nuggetsen, har du smakat på dem ens? Men jag tycker Donken... Nej, jag kommer inte fan. Nej, jag fallar inte. Det är sås. Nej, men det var så här, det stod honung. Honungscurry. Ja. Alltså annars hade jag tagit det. Men den ja, det är den säkert. Mm. Men den hade hemsökt mig. Och min. Jag tror inte. Så. Så är det med det. Mm. Fan vad jag behöver rapa hela tiden. Gör det. Shit. Mm. Okej, ska vi se om vi kan ta en sista. Vi tar några frågor, alltså nu när man ändå är med nu. Vi kan köra lite. Hur stor åldersskillnad är det mellan er? Ja, jag tror du skulle säga hur stor. Ja, nu kan vi ta någon annanstans. Ja, och det är 7 år. 7 år? 7 år. 7 år? 7 år. Ja, shit, det är bara mycket alltså. Nej, men det är ju den yngsta jag. Alltså jag... Är det så? Typ. Ja. Nej, jag skojar. Inte, alla tjejer inte som bilträffar någon äldre säger alltså bara, du är den yngsta. Alltså. Mm. Nej, men mina ex var ju 9 och 10 år äldre än mig. Så att... Ja, men det var väl lite konstigt för att det är väl fan... Länge sedan också. Det måste ha varit lite pedo-varning. Ja, den ena träffade ju mig när jag var 16. Jävlar. Han som inte... Ja, men sån där jävla varning är inte på oss i alla fall. Nej. Alltså hon jag träffade innan det var faktiskt 1 år yngre än dig också. Det är rätt konstigt, men hon som är mamma till mitt barn är ju liksom 5 år yngre. Mm. Så annars har jag bara, innan det, så har jag alltså träffat de som varit alltså lika gamla som mig. Jag vet inte vad som hände efter. Jag bara...
jag tror jag kom ner i intellektuell nivå så att jag var tvungen att träffa yngre. Ja, säkert. Nej, jag skojar. Nej, jag det är nej, men ni är roligare. Ja, nej, men alltså min första pojkvän var ju lika gammal som jag gick i min klass. Ja, hon går i min klass. Vad skit då? Du vet, han bara, det är alla byggs som killar. Har du sett det? Har du sett det? Jag kan lägga in klipp där. Jag skulle busringa till en tjej som heter Karin. Mm. Och så skulle jag säga, hej det är Svullo, ska vi knäppa? Ja. Och så sa jag fel och sa, hej det är Albin, ska vi knäppa? Albin? Mm. Vad hände sen? Ja, sen började jag skratta så jag falla på. Har du träffat den här tjejen senare? Ja, hon går i min klass. Nice. Okej, i alla fall. Ja. Alltså, återberätta skämt i vår ålder liksom. Nej. Okej, okay, du måste se. Jag hade säkert skrattat om jag hade sett det. Jag måste visa dig den sen. Okay, alltså, har du fått så här typ, i mitten av någons historia, när någon ska berätta en rolig historia för dig, och så är de helt säkra på att du ska tycka att den är rolig, och så bara i mitten av historien så blir man typ rädd att man inte ska skratta. Alltså, ja. Jag hade alltid Eller fast, nej, jag bryr mig typ inte om jag skrattar eller inte. Inte? Nej, då är jag bara såhär, okej, det var inte kul. Jaha, men jag, ja. Vad är det bästa med varandra? Alltså, jag kan nog se på eller det är mycket som är bra med dig. Ja, det är mycket som är bra men med dig. Men jag tycker att du är väldigt lättsam. Ja, men du är väldigt lättsam att vara med. Du är väldigt snäll. Du är så här, du är rolig. Mm. Ja, men... Ja. Nej, men jag tycker också att du är väldigt... nej, men snäll är du. Mm. Och du ställer upp och... Ja, men du gör så här, ja, men bra saker liksom. Du är snäll mot mig. Och du är pålitlig. Typ det. Ja, där, men detsamma. Så att du vet. Bra. Du har sagt att du inte vill ha sex innan. Tog det lång tid att komma över det med Johannes. För det var en till grej jag ville ändå säga. Du måste förstå att det gick ju på mindre än en timma. Nej, jag men det jag skulle säga var också typ där att det var så, kändes så tryggt alltså med dig ändå, och att du också alltså respekterade verkligen att jag inte ville det på en gång. Alltså, men jag är så. Inte så på mig, det är det som är grejen, plus att jag, efter allt jag hörde så var jag väldigt så här, tillbaka, men hon kan få ta det steget liksom, för det. Ja, men jag fattade liksom varför du ville ta det lugnt med den biten. Men det gick liksom så här bra, och jag är ju har ju varit helt till mig typ, för att jag har ju inte känt att jag vill ha sex på flera år. Alltså det här är ju första gången jag känner, eller att jag har blivit kort liksom. Ja, men det är nice, det är nice. Nej, men det är jättebra. Så det är faktiskt bra. Det är någonting jag är väldigt glad över i alla fall, så. Det är kul. Ja, det är roligt faktiskt. Ja, det är kul. Det är det. Mm. När man äter så sitter hon alltid så och bara kollar uppåt. Alltså, som att man ska... Mm. Då måste du hoppa om du ska få. Hopp. Okej, ska vi ta en liten... Vi säger såhär. Senaste gången ni var på akuten och varför? Älskar er, älskar dig med. Senaste gången jag var på akuten, det var nog när mitt barn skulle födas. Tror ja. Jag. Så, det var en läskig tur. Ja, det var ju något fint. Ja, jag... Jag försökte ta livet av mig. Så. Jävlar, vilket jävla kontrast. Ja, lite så. Men det var... Men det har vi ju pratat om, annars skulle man inte kunna skämta om det nu. Nej, liksom. Nej, gud, nej. Alltså, men det är ingenting att skoja om heller. Liksom. Jag har också haft så dålig period i livet, så att jag förstår hur det är. Men jag har inte så här försökt på den graden. Liksom. Jag har väl mer tänkt typ, att bara fuck det här, liksom. Men, ja, där har vi också ändå en grej. Jag tror att vi kan vara lite lika. Där. Alltså att vi båda ändå har haft psykisk ohälsa och sånt. Ja, jag tror att det också gör att man klickar ganska bra och att man kan vara bekväma med varandra typ. Ja, exakt. Man kan så här, respektera varandra på ett annat sätt. Liksom. Exakt. Och, det här... För att jag har märkt det ibland när jag träffat att alltså typ vissa tjejer, alltså jag ska inte säga något namn eller någonting, men vissa tjejer som bara, men du anar inte vad jag har varit med och liksom har fått den på mig, bara shit, alltså du ska inte säga någonting, men vissa som kommer med en guldsked i munnen liksom säger alltid att de har varit med om helvetets äldre och som ska ha det värst men, typ. Och jag jämför inte, för allas vet det, resor är helt olika, men
Ja, precis. Sen har jag också varit med någon liksom som typ inte alls har förstått sig på att man kan må dåligt. Ja, ja. Och den är inte kul heller liksom, när man blir typ kallad liksom att man är jättekänslig och dum i huvudet typ bara för att man och typ inte tror på att ångest finns. Mm. Den är inte kul alltså. Nej, ja. Heller. Så att det är faktiskt. Men man kan ju ha trauman och sånt. Alltså det behöver inte vara att man har ångest. Alltså det är värre. Alltså jag ska inte säga vad som är värst, men för mig var det typ inte ångesten som var värst. Det var typ bara så här, ja, med trauman och sånt. Och så man ja, med ångest sova, från trauman liksom också. Ja, men precis. Alltså det blir lite av varje. Ja. Så att det är ju mycket som kan spöka till det där liksom. Men ja, i alla fall så... Har du ens någon mer fråga? Alltså det finns ju hur många som helst. Vi tar en sista så får jag välja. Mm-mm. Så blir det en trevlig fråga här. Har ni psykisk ohälsa? Mm. Jag har absolut inte psykisk ohälsa. Alltså jag har haft det på, för flera år sedan. Mm. Men jag har liksom bearbetat det där och jag har kommit över det där och jag mår bra. Liksom, jag har ingen psykisk ohälsa nu. Nej. Så har du det? Nej. Nej, samma faktiskt. Det. Så hur illa den blir, det kanske låter klyschigt, men det blir alltid bättre om man vill det. Om man vill komma ifrån det som får dem att må dåligt så kan man göra det. Ja. Och, för när jag mådde som sämst så kunde jag så här, jag trodde aldrig att det skulle bli bättre. Alltså jag visste typ att det kommer aldrig bli bättre. Jag kommer aldrig bli av med den här känslan typ. Jag kommer alltid inte vilja vakna när jag vaknar upp typ. Mm. Men den där, det försvinner så här. Så man inte ens hinner så här, tänka på när den försvann. Mm. Så det är fett skönt det där. Ja, ja faktiskt. 100% att jag trodde ju inte heller att det skulle kunna bli bra. Men det kan det. Det är inte omöjligt. Så att kämpa på. Yes. Ja. Och med det så kanske vi ska ta och avsluta. Ja, jag tycker det. Jag tycker det. Men det var väl ändå en ganska trevlig första mukbang. Och första gången du och jag sitter så här och svarar på frågor. Förutom i live då. Ja, precis. Så det var väl ändå, det var trevligt tycker jag. Ja, och, men det var trevligt. Mm, och det känns som att vi har rätt ut vissa grejer också. Ja. Och ja, men jag är nöjd. Ja, men. Mm. Ja, men härligt. Hoppas att ni också är nöjda. Jag ska försöka vara med på lite mer av dina YouTube. Så precis. Om ni vill att vi ska göra någonting tillsammans eller något sånt här roligt, så skriv det till henne. Kommentera vad ni vill se oss göra. Så är det. Ja. Det är jättebra. Ja. Så att, sagt då, nu ska jag dra. Glöm inte att gilla. Kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hej då.